Tja! Nu är jag och Kricke i en stad som inte är Stockholm. Det är inte Upplands Väsby, utan det är helt annat. Det är väl någonstans, Kricke? Eller gör en spin så får de gissa vart vi är. Den som gissar rätt vann precis ett helt jerkset från oss. Nej, vi är i Uppsala. Och vi ska till en stad, eller även en byhåla mitt i ingenstans som heter Simio. I Hälsingland, eller hur? Vi sa det. Ja. Ja. Där Christian och hans fader har köpt ett landställe kan man väl säga i alla fall. Vi ska dit och rysta upp det. Ett ruckel. Ett ruckel, precis. Och samtidigt ska vi försöka fiska lite också. Jag vet inte hur mycket fisk det blir, men vi får hoppas att det blir en del i alla fall. Öringsbäck på tomten. Ja, exakt. Så nu står vi och väntar på tåget som är försenat. Igen, andra tåget idag som är försenat. Men det kommer nog fram i alla fall, det hoppas jag. Ja, nu lämnar vi huset. Det stora huset. Och det är en bit att gå ner till år, men det ska nog gå bra. Så, då är vi framme. Nu gäller det att vara jättetyst, för det är bäcköring. Så du tittar bakom stenen där. Det petar i näsan. Va? Det petar i näsan. Nej, på näsan. Okej, på näsan. Nu är vi i slutet av Simeon, innan det rinner ut i Ljusnan som blir en sjö, Orsjön. Ja. Det var fisk. Såg du? Vi kör fem kast. Det var en gädda. Var det? Ja, det var en gädda. Släppte den? Ja. Nu är det taktikbyte för Kricke här. Eftersom att jag hade en gädda på kroken, på en agat. Då blir det lite svårt att kroka, så Kricke har bytt taktik här. Kan du berätta lite hur du tänker? Jag har ingen gäddtafs på. Och jag vill kunna få abborre och skicka med spinnen. Jag vill inte tappa min sista nya agat. Nej. Så. Mässlådan. Dags för sonke. Den är bara använd en helg, även om det ser ut som att den är typ 10 år. Jag sa ju det, sonker, första kastet. Gäddöringen eller någonting. Kolla, fint mönster på magen. Fjällgädda. Faktiskt första vi får. Ja. Knappa 2 kilo. Varit på många gånger nu. Alltså kolla liksom järnlocken. Den är riktigt fin. Ser man nära. Ja. Ja, kör vi en release på den. Ja, säger man. Kricke, han har gäddrejs här alltså. Här är inga öringställe, här är gäddställe.
typ gäddöring. Den här var ju inte likadan. Åtta kanske. Håller inte upp den. Vi får se en snygg release ut i det här bruna vattnet. Mm, jag ser den, men jag vet inte om ni ser den. Står precis här. Va? Står den? Nu drog han. Där ja. Ja, så. Det är en stock. Vilken smile. Äntligen Anton. Jag fattar. Smack i backen. Smack i backen. Helt okej alltså. Den är också fin. Vill du ha lipgrip eller ska du ta tång, hoven nu? Tång är den. Den är större. Ja. Jag sa ju att den är fina funkar Anton. Ja det gör den. Tången är bakom dig. Ja, nu börjar jag fighta. Åh, jävlar. Du, det där är nog en trea nästan. Ja. Jag vet inte vad det är med... Alltså, gäddor i år är fan roligast. Även fast de inte är stora. Okej. Vi tar lyckligt då. Han vägrar ju vara lugn. Jag försöker undvika, men den här killen vågar inte hålla i. Det är läskigt. Perfekt krokat. Kolla nu Jack, jävlgreppet. Inte så lång, men han var fan klumpig alltså. Ingen trea, men dryga två. Ja. Också riktigt fin. Får se magen. Sen ser det ut lite som en röding. Nu har jag en parasit på handen. Men... Och så fina jävlar. Ja, det är kul. De är starka i åarna alltså. Ja. Kör vi igen. Men det är så här, liten yta. Och, ah. Men mycket fisk. Ja, det är kul. Kolla Anton. Morgon. Han simmar ryggsim. Ja. Låt han. Fan, vad skit i vattnet det. Ja. Vad ser man då? Jag tappade min sonke där. Så jag tycker jag förtjänar den där i alla fall. Ja, det gör det. Nej, det känns bra faktiskt. Fast det var inte värt, eller? Nej, det är det inte. Men första på den här spinnaren också. Ja. Jag har inte tvivlat på att den var bra, men jag har inte använt den så jättemycket. En liten pajki. Fin. Alltid lika kul. Sabba min sonke nu. Ja, nu är den paj. Kolla. Får begrava skärten sen. Men ja, kör igen. Hejdå. Agat, eller? Ja. Jag har kvar gädda. Vi tröttar ut dem klart lite. Den där tar du med bortom. Gädda. Liten men fin. Ja. Det ligger verkligen färgerna på dem. Ja. Jag höll på en liten agat. Hejdå. Vad säger man då? Jag skojar. Men jag lyckades återställa min... älskade sonker igår. Men du får nog komma närmare för att visa. Ja, det syns bra här. Stjärten lossnar ju, så... Eftersom den var så trasig så är den halvt av här. Så jag gjorde med sil ett hål in i själva wobblen eller vad det kallas. Och bara körde in en spik. Den sitter skitbra. Quick tip. Jo då. Ja, det är det. Fan vad starkt det var. Det är kul. Svartronken har inte gått i pension än så länge. Nej, nu var hela svansen in i munnen, men den klarar sig ändå. Ja. Wee! På mig. Are you sick? Nej, det var lite vassare. Simmar mot mig här. Jävlar vad han drar.
Det var ju rätt fint. Det är nog den du fick igår. Mitt i vevstoppet. Jag bara ryck en gång så var det stumt. Nu, där. Kul fight. Riktigt stark alltså. Jag har aldrig haft en gädda som drog ut slivbromsen på jerkspett förut. Jag ska vara helt ärlig. Det säger du stora gädda vi brukar få. Nej, men det var kul fight faktiskt. Fin gädda. Halka, halka. Ja. Men. Jag har precis fått största och finaste gäddan av våra filmer. Gick det nya PB? Ja. Utan problem alltså. Den är stor. Vilken jävla käft. Riktigt stor. Om jag ställer kameran här tror du. Den går så länge, vi fixar den. Jag hade Kricka hade ingen avkrokningsmatta för vi var inte beredda på att få en feting i ån, så att vi offrar Krickas jacka just nu. Kolla! Yeah. Det här är stor alltså, vet ni. Här är många kilo. Så jag häller lite vatten på den. Bra, jag får hitta på någonting. Jag tror att vi tar hoven faktiskt. Fy fan vad skoj. Till och med jag är skakis. Jag är faktiskt inte jätteskakis heller. Jag kommer bli efteråt. Ja. Jag fan löpte allting. Okej, nu möter han då. Oh, 98 typ. 98. Nej, 96. Håll exakt. Hans fena uträttad. Ja, det är bra. Vet du, om man trycker ihop den, det blir ju toppen där va? Mm. Vi säger så. 96 centimeter. Ja, det är bra. Det är klass med min alltså. Jag är inte förvånad om den väger över min ändå. Vad säger du då? Ja, då grattis om du säger. 6,5. Ja. Kom hit nu. Man klickar, vi behöver inte slösa pengar på en vågsäck eller avsjukningsmassa. Den jacka funkar perfekt. Sådär. Ska vi väga hit? Jo, du har askakis. Ja, kanske. Fast jag känner inte. Sen får vi ta minus din jacka också sen. Wow, jävla vad väger. Får jag gissa? Ja. 6,9. 7,8. Ja, men det är med jackan också så vi får ta bort det sen. Ja. Kom ihåg det, 7,8. Här, köp på lite vatten. Det här vattnet. Ja, det är inte saft, det är vatten. Jag försöker få lite i gärna också om det går. Ja, det är bra. Nu posar vi med den då. Gott folk! Vad säger ni? Vad var det nu igen? Den vägde? 7,8 med jackan. Ja, kör igen så. Strax se. Den har varit uppe ett tag. Jag vill inte ner dit. Åh, vad väger. Kolla på honom. Jag sa att modig gädda står här. Oh, ja, det var fan riktigt gött. Ja, gott folk. Jag ser nu hur den skitig jacka ser ut. Vad tror du att den väger? Ja, över kilo tror jag. Tror du? Eller runt. Jag vet inte om man inte sitter fast med pin. Jävlar. Fuck. Hur mycket? 1,4. Vad är det? Det betyder 6,4. Ja. Vänta, vad var Jax? 6,5. Jag har 6,3. Ja. The aftermath.
En slämmig jacka. Fy fan vad slämmig. Och slämmiga liggunderlag. Och så börjar myrorna komma på Krickes jacka också. Ja, det är grymt. Så kolla sonken. Ja, den här, nu sätter du upp den på väggen hoppas jag. Nej, den här ska jag ta två till sådana där. Där är spiken. Ja, vänta, får se spiken. Se vad nice.